avsnitt Klockan Troll. Jag måste ju säga att jag finner det helt oacceptabelt I ett demokrati att lucka dörren på den måten, så att vi inte ska kunna följa med och göra upp vår egen mening. Alltså är det meningen att man ska stola på påtalemyndigheterna, stola på denne specialeningen. Alltså man vet ju att de inte är kvalificerade till jobben. Och så nu lockar de dörren, så man får inte veta någonting. Och det hade den skapat folk ut.